Nu är vi runt Hong Island. Vi har paddlat i cirka 45 minuter. Och kolla vilken extremt vacker natur det är. Det är bara ett berg, Martin, Love och havet. Här är Love också. Jag måste paddla den. Martin ska inte chilla bak i båten, men jag får paddla runt där. Det är helt öde här. Det är bara Martin och Love. Och vår lilla kanot. Ja.